Du ser det i spegeln och säger ”Skärp dig, människa!”. Skärp dig. Ja, det är någonting som vi ska prata om i det här valspecialprogrammet av Veckans nyheter. Då vi ska ta upp hur besvikna svenskar ska kunna hantera sina känslor efter valresultatet, hur det kommer sig att många latinamerikaner röstade på Trump och ifall Trump kan få slut på kriget i Ukraina på 24 timmar. Varmt välkomna till det här specialavsnittet av Veckans nyheter med mig Sara Andersson och bibelläraren Sven Anquist, som också är ledarskribent här på Världen idag. Tack, tack. Ja, vi ska ägna hela det här programmet åt att prata om valet i USA. Mm. Det blev ju så att Donald Trump vann ganska stort emot Kamala Harris mm. och han vann även totalt antalet röster. Du sa ju när vi pratade om det här för en vecka sedan att du trodde att Trump skulle vinna och mm. nu fick du alltså rätt. Vad mm. säger du om det? Det är alltid glädjande att ha rätt, naturligtvis men det är ju inte bara så att han vann ganska stort, han vann jättestort, sa det, Andersson. Alltså, så, så är det faktiskt. Och, ja, men det är ändå många också som kunde förutse det om man tog bort lite de här närsynta glasögonen som eh, kanske svensk media och många eh, negativa medier har runt Trump. Var du uppe och valvakade? – Alltså, jag var ju mitt uppe i en resa, en tjänsteresa, så jag, jag kunde det, göra det delvis. Mm. – Tittade man på svenska valvakor så var det ju närmast begravningsstämning allt mm. eftersom valresultatet kom fram. Vad säger du med? Alltså, jag, jag tittar på amerikansk tv, måste jag säga, va? Men, för att orka se hela, hela det. Nej, men så är det ju. Va? Alltså, den egna åsikten kommer ju fram i studion. Det är utan tvekan så. Mm. Har man bara tittat på svenska medier så har man kunnat få en bild av att Trump är en idiot, en mm. fascist och en kvinnohatare. Mm. Hur ska svenskarna kunna förstå det här valresultatet? – Alltså, det kan du inte göra om du bara läser svensk media. Så du måste vidga dina, ditt intag av information. Fox News till exempel är en stor kanal, den största medieplattformen i USA. Den ger en betydligt bredare bild som ju också visar sig vara den rätta bilden. Så se på fler. Mm, ät sen inte. är den, den lutar ju åt republikanerna. – Ja, men alla lutar ju åt någon håll. Det finns ingen mm. som är neutral. Det finns inget som är neutralt. Så att du kan ju inte bara titta på en, en typ av lutning, vänsterlutning, då får du ju den världsbilden. Och den stämmer inte överens med verkligheten. Mm. – Vad skulle du säga, ät inte? – Nej, men alltså om du bara äter ensidig mat så blir du ju sjuk till slut och ser saker eh, fel. Va? Så att, eh, det var en metafor. Så att vi behöver ta del av flera röster när det gäller till exempel det här valet. nu då. Mm. För att så här stort som han vann, det är i stort sett jättemånga överraskade över. Ännu en gång överraskade den där mannen. Mm. – Ja, lite längre fram i programmet ska du få ge lite råd till besvikna svenskar. Mm. Men innan dess tänkte jag att du skulle få kommentera Själva resultatet, mm. det kunde ändå gå så bra för Trump, tror du? Ja, – Det enkla svaret är ju att det var en större majoritet av amerikanska folket som faktiskt tror att den här mannen eh, har mera förutsättningar än Kamala Harris, när Biden blev trött i skallen. Så, så liksom, vem trodde man skulle lösa Och då tror man att han har större chans att lösa ekonomiska utmaningarna, eh, migrationsvågen, representera USA i, i den tuffa internationella hygienvärlden Man trodde att han har större chans. Mm. – Enligt opinionsundersökningarna före valet så skulle det vara väldigt jämnt. Mm. Men sen visade det sig att Trump vann ganska stort. Hur mm. kunde de ha så fel? – det, det är faktiskt en väldigt intressant fråga. Därför att så har det ju varit på val efter val. När man gör så. För det var ju väldigt mycket debatt när han vann för, förra gången. Då. Äh, mot äh, Clinton, så, mm. så, äh, Hillary Clinton. Och, äh, och då liksom, vi måste, vi måste omvärdera våra sätt att göra opinionsundersökningar. Och så gör man samma sak igen. Och det betyder ju någonting. Det måste betyda att den egna värderingarna någonstans slår igenom i sättet man gör undersökningar. Eller Sara, kan det också bero på att många av importerna kanske inte ens säger vad de tänker rösta på? Mm. Och, alltså, så att, som man undersöker ger en, inte riktigt korrekt svar, av någon anledning. Mm. Men när det gäller skarpt läge så ger man rösten till honom. Mm. – Trump fick ökat stöd i flera minoritetsgrupper, mm. bland annat bland latinamerikaner. Tror du att det kan vara spelat in? – det är ju så här. Va? När det gäller latinamerikaner och svarta och kvinnor så är det historiskt mera att man mm. röstar på demokraterna. Mm. Det som händer nu, och det är också anmärkningsvärt, det är att det gapet minskade. Det var fler latinamerikaner, det var fler svarta, framför svarta män, och det var fler kvinnor än tidigare. Så han fick en, även om det var fler, majoriteten var mot demokratiska partiet, så var det ändå fler som röstade på honom, ja. just ifrån de här grupperna. det är mm. stora väljargrupper idag. – Men vad är det de ser hos Trump, tror du? Ja, – alltså, Jag tror många av de här eh, minoritetsgrupperna också är trötta på att bli betraktade av eh, av den liberala eliten på östkusten, liksom, som att, det är att de betraktas som en bricka ett spel. De säger ”vi tänker på vår ekonomi, vi vill ha våra jobb”. Någonstans tror jag man tänker väldigt krasst, alltså, vi, vill, ”vi vill också ha mat på vårt bord”. Mm. Alltså faktiskt, det är ekonomiska frågor. Då tror man ändå att han är bättre ja. än, i det här fallet, Harrison. Tror du det också kan vara att de grupperna till stor del är mer konservativa än vad man tänker? Det kan ju naturligtvis vara så. – Så kan det vara i vissa, i vissa frågeställningar också. Men jag tror ändå att det handlar mycket om ekonomi. Alltså. Mm. Och det är ju det han säger. Nu ska vi göra Amerika framgångsrikt. Vi ska fokusera på Amerika. Och det slår, det slår nog positivt i många öron. Ja, vi ska prata lite mer om många svenska besvikelse på det här senare, som sagt. Mm. Men innan vi gör det så ska du få prata om hur du tror att Trumps tid i Vita huset kommer att bli. Yeah. Till en början, vad är det första han kommer att göra, tror du? Ja, – Grejen är ju den att den här gången är han betydligt mer förberedd. Det är ganska unikt. Det har hänt någon gång tidigare att en president kommer tillbaka på det här sättet som han gör. Va? Men eh, den här gången är han förberedd och, och, han har ju, och hela det republikanska partiet har egentligen mm. omdanas. De var ju på väg att sparka honom, kan man säga, i det som hände vid Kapitolium här och allt det här. – Men ja, vad kommer göra? Ja, men Första han göra? Ja, jag tror att han kommer att – det vet jag ju naturligtvis – men jag tror att han kommer att Ett par viktiga saker. Han kommer direkt att börja ta i ekonomiska frågeställningar. Exakt vilken ordning vet vi inte. Han kommer att byta ut massor av tjänstemän. Och, är, I och med att han vann både senaten och förmodligen representanthuset ...– klart men exakt. Så, så har man möjlighet att byta ut ett antal domar och så. Det finns ju ett ganska komplext system. De har, så han, han kommer byta massor av tjänstemän i, i administrationen, helt enkelt. Och sen kommer han ju direkt att ta tag i migrationsfrågan. Så jag tror de här tre, ekonomi, eh, byta tjänstemän, eh, ta tag i, i migrationsfrågan och brottslighetsbitarna, det, det tror jag han vill visa någon form av handlingskraft i. Mm. Vad blir den största utmaningen tror du? Ja, men det blir ju att ena en splittrad nation. För, för USA är splittrat idag, va? Och det, det är ju stort djup mellan de här två grupperna, Demokraterna och Republikanerna nu. Hur ska han göra det, då? Ja, du, det tror jag han jag säkert skulle vilja ha råd om. Nej, men alltså, det gör man delvis genom att lyckas få eh, eh, amerikanska ekonomin på fötterna och genom att visa resultat. Det är det resultat som till slut avgör om man blir populär eller inte. Mm. Inte ord. – Så hur tror du att han kommer påverka USA? – jag, jag tror att han Han har ju handlingskraft, så jag tror han kommer att göra det. Det kommer vara tufft i början, men jag tror han kommer att Efter fyra år kommer kanske en och annan, kanske ganska många, göra en ny omvärdering. Okej, vi gillar inte hans personlighet, men vi gillar det han åstadkommer. Mm. – Om vi går in lite mer på utrikespolitik då. Mm. Han har ju sagt att han kan få slut på kriget i Ukraina på 24 mm. timmar. Mm. Tror du han kommer lyckas med det? – Nej, naturligtvis inte. Det är en hyperbol, det är en överdrift. Men han vill bara få fram en poäng, tror jag, att det är dags att ta i det där, va, och den här frågan. Och han, jag tror man säger så här, han har större förutsättningar än Biden och Harris, att på något sätt få slut på det här slaktandet som sker där. – Jo, men det finns det någon som menar att det kommer bli på bekostnad av ukrainsk mark och alltså att det, Putin kommer få delvis som han vill? – Nu är det ju bara så att det, om du har en karta och du har en verklighet så är det verkligheten som någonstans är viktig. – Så Ryssland ska få behålla de här alltså områdena som jag, de har tagit det. det tror jag ingen, Jag vill inte det. Jag tror inte egentligen någon vill det. Men frågan är hur många mer pappor och bröder och syskon ska slaktas? Det där är en svår fråga. Och nu talar jag som mig. Jag säger inte att den här tidningen, som är grund till det här programmet, att det är deras officiella åsikt. Men jag menar att vi måste få stopp på slaktandet. Alltså, det är ju fruktansvärt det som sker där. Jag vet inte hur han tänker. Men när man säger så här, han har ju ändå ett mått av kraft i mötet av sådana här despoter som Putin. Mm. Så låt oss hoppas att vi åtminstone får en temporär paus i kriget. Istället för att bara pumpa in, pumpa in Mera eld hit och dit, alltså. mm. Så det är problem. Det är en utmaning, det tror jag. – Ja, vi får återkomma till den frågan mm. en annan gång. Men hur mm. tror du att han kommer påverka kriget, situationen i Mellanöstern? – Där är det ju så här, alltså, I både bland araber och, och, och judar så, alltså, så är män, män med kraft har en viss auktoritet, tror jag. Och jag tror han kommer kunna lyckas bättre än vad Harris hade kunnat gjort faktiskt. Han hade ju det här med Abraham-avtalen alltså Abraham – eh, som, som Mellan ju, Israel och vissa araber? – Ja, jag. exakt. Jag tror att Saudiarabien eh, och Israel kanske kommer att kunna hitta någon form av eh, fördrag med varandra. Och eh, Iran eh, är inte glad över att han tog över. Nej. För Iran är ju Burmes huvud där nere. Mm. – Om vi går vidare till Längre bort i Asien då, Nordkorea. Mm. Där försökte ju Trump få till en öppning genom samtal med Kim Jong-Un mm. och så vidare, men mm. det lyckades inte riktigt. Hur kommer det gå där? Det, alltså, att stoppa in handen i ett ormbå, det gör detsamma om du är demokrat eller republikan. Det är svårt. Alltså, han hade ju någon form av kontakt med Ditt med, med, med Haglund där. Men alltså, svaret blir ”jag vet inte”. Alltså, mm. det är ett väldigt svårspelat kort. Mm. – Och Kina då? – Alltså, Kina är den stora utmaningen. För, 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 för västvärlden och för, för, för USA, eftersom Kina vill bli den ledande nationen. Och att dollarn inte längre ska vara den, den, den så att säga globala valutan. Mm. Så, så att här är Han kommer ju att sätta upp tullar för kinesiska varor. Så att Kina kommer bli, på ett sätt, en förlorare av honom. Så att det där är den stora konfrontationen. Ja, och så hoppar vi tillbaka till Europa. Hur kommer mm. vi påverkas här då? – Nej, men alltså han har ju själv vi, vi, våra skattebetalare kommer inte att uh, rusta upp er. Det får ni göra själva. Mer åt det hållet, så vi blir mera lämnade åt oss själva. Men det är bara att acceptera. Jag tror att det kommer att gå åt det hållet. Mm. – Men du är ändå glad över det? – Alltså, jag är ju... Uh, verkligheten gör ju att vi behöver... Men var och en måste ju se om sitt eget hus. Varför ska vi förlita oss på amerikanska Jag tycker inte vi ska ha amerikanska försvarsmakter i vårt land. Det har jag sagt förut. Jag är ju mm, tydligen ja. emot Nato. Men det är en annan fråga. Ja, – är en mm. Trump är ändå den äldsta tillträdande president som mm. USA har haft. Han är 78 år. Tror du att han kommer stå pall under hela den här perioden? – Alltså, låt oss hoppas att inte han kör den utveckling Biden hade, om man säger så. Va? Men det är klart att när jag blir 78 har jag gärna ha den energin och kraften som han har. Det skulle inte vara fel. Så att han har ju mer energi än många 28-åringar har. Mm. Men visst, det är, det är ju, förhoppningsvis så blir man väl något mer mogen och vis ju äldre man blir. – mm. Ja, vi ska gå vidare till nästa ämne mm. och då har det blivit dags för veckans lista. Ja, många svenskar är ju besvikna ja. på det här valresultatet så jag tänkte att du skulle få ge lite råd kring hur de kan hantera sina känslor. Mm. Så nu du får lista här från 1 till 5, vad ska de göra? – Jag gör det med en viss ironi, ska säga så här nu, jag, jag tycker det är lite patetiskt. Men ta en toj och ta det lugnt. Alltså, tugga inte fradga, utan ta, tugga tuggummi istället. – Nu gör vi lite smygreklam här. – Ja, okej. Okay, ja. Det kan vi två. leva med. – Nummer två då? – Nummer två är faktiskt se en dålig film. – Okej. Okay, och? Just den dålig? Det är därför att det finns saker och ting i livet som går emot och som man kan göra någonting åt. Man kan byta film, men man kan inte byta president bara för att du sitter i Askersund och har en åsikt om det. Va? Så man ska bli frustrerad på något annat, menar du? Ja. Och ändra och se Du kan ju ändra film, men du kan ju inte ändra president. Utifrån dina känslor. Okej. Okay. Och nummer tre? Se dig i spegeln. För att? Du ser dig i spegeln och säger ”Skärp dig, människa! Skärp dig!” mm. Ja, men alltså, för alltså, hela frins där kring, Alltså, var besviken en stund, så här räcker det. Mm. Vi lever framåt, vi lever inte bakåt. – Ja, och nummer fyra? – Gå i trånga skor. – För att <laughs> ...– När du går ett, en timme i trånga skor, det är jätteskönt att ta av dem sen va. Då känner du wow, vad livet är gott”. Du har alldeles för trånga åsikter. Ta av och ”ah, vad skönt”. Man går i trånga skor en timme, sen tar man av dem och så njuter man av livet. Mm. – Och nummer fem? – Den extrem, extremt besvika människor. köp en app och trösta <laughs> dig själv. <laughs> – okay. Ja, tack för de råden, Sven. Ja. Vi ska gå vidare till den teologiska frågan som idag också handlar om presidentvalet. Mm. Ja, jag hade utlovat att vi skulle prata om Biblisk drömtidning idag ja, men vi har lite ont om tid, här så vi flyttar fram det till nästa vecka. Okay. Istället ska du få svara på en fråga som rör både USA och andra länder. Mm. I Bibeln är det ju så att när Israel går med Gud så blir de välsignade på olika sätt. Mm. Men när länder går bort ifrån Guds befallningar blir de bestraffade mm. och de får massa problem. Gäller det än idag? Alltså, om du tänker det utifrån moral så tycker jag att massor ska applicera det rakt in i, i vårt land. Tänk dig själv en befolkning som bär moral inom sig, och moral får du ju ytterst sett om du har en moralgivare, nämligen Gud, va. tanken på Gud, som gör att jag gör att jag inte skäl, att jag inte fuskar med bidrag, att jag drar mitt strax till stånd, att jag inte mördar mamma, alltså och så, vidare och så vidare. Det är klart att ett mm. sådant land kommer ju att prosper, kommer eh, blomstra. ju ja, blomstra. blomstra enormt. va. Mm och att man tar hand om de fattiga och att det finns en sund fördelning mellan, mellan, mellan fattiga och rika och så vidare. Mm. Så att bibliska principer tror jag faktiskt var det som räddade Sverige när vi har på att sypa sönder det här landet i 1800-talet. Mm. Då kom ju olika väckelserörelser, även andra rörelser, men det var väckelserörelser också, när man var andliga uppvaknande över att människan mm. är, är, inte bara, bara tänker på sig själv utan att man tänker på det kollektivas bästa utifrån en individuell övertygelse. Det tror jag är gagnar ett land. Mm. Svarar jag. Men länder förintas inte på grund av att de går emot Guds vilja, som kan hända i Bibeln? – Alltså, man skulle mer säga så här, på, på sådd kommer till slut en skörd, naturligtvis. Och jag tror ju att vi ska värna om de svagaste, till exempel ofödda. Vi ska svaga ofödda barn. – Jo, ska... men du tror inte att ett land som Nordkorea, att Gud kommer straffa dig, ja, Det har jag inte gjort hittills, kan man ju säga då. Så att han är ju väldigt för, fördragsam på sådant land. Det är tur för dem att jag inte vore Gud. Va? Men, men eh, eh, i tidens läng tror jag att eh, man brukar säga att synden straffar sig själv, för det kommer också gälla Nordkorea. Mm. Mm. Många Trump-supportrar menar ju att Trump är landets räddning. Mm. Alltså, är han det? Alltså, det är ju inte Trump som räddar ett land. Det är ju Gud som kan göra det. Men han kan vara ett redskap, är Gud hand. Och många amerikaner ber för sin, sin president, vilket vi också börjar be för vår statsminister, tycker jag, att de fattar kloka beslut. Va? Men, men, jag menar, han Gud har en hel del att göra med Trump. Mm. Det är utan tvekan så. Men kanske med dig och mig också. Mm. Men Hur viktigt är det att han ödmjukar sig under Gud för att få välsignelse och framgång i det, sitt arbete, tror du? Alltså det är klart att det i tidens längd är jätteviktigt att han gör det, va? så att inte han svävar iväg i någon högmod. Han har ju världens mäktigaste position. Men förhoppningsvis har han goda rådgivare också runt omkring sig. Men han har ju ändå gett uttryck för att vilja göra det som är bibliska principer, om jag fattar det rätt. Ja, vi får sätta punkter. Mm. Det är flera nyheter som har hänt den här veckan som vi inte har hunnit ta upp nu. Mm. Bland annat Rasmus Paludans, eh, domen mot Rasmus mm. Paludan efter koranbränningen och vissa uttalanden. Men de får vi ta upp nästa vecka. Tack så mycket, Sven. Tack själv. Och tack till er som har tittat. Vill ni läsa mer om de här ämnena kan ni gå in på vår hemsida valdenidag.se. Och Vill ni stödja det här programmet så får ni gärna swisha en gåva. Då kommer det information alldeles strax. Ha det bra!